knock, knock. Let us see what you've been working on. Jag ska byta räcke för att det var dåligt och livsfarligt. Och så ska jag byta golv för att rötet i nuder helt enkelt. Terrassen var i ingen bra skick helt enkelt. Den måste ju hållas efter, det rasar ju ihop annars. Halva terrassen ska vara inglasad med gamla innanfönster. Och andra halva ska vara bara nytt räck och nytt golv. Lite fräsch på. Jag är väldigt sugen på att se hur det blir när mina glasrutor kommer in. Hur jag nu ska göra. Nu har jag inte kommit på än, men det blir nog bra. Då blir det lite mysigt och så kan jag inreda här och förlänga samman lite grann, tror jag på. Jag bygger det mest själv. Det är stort och tungt, måste jag ju ha någon som hjälper mig andra än, för det kan ju inte vara överallt. Men det måste jag själv. Fördelen med Byggmax tycker jag, den största fördelen är att det är enkelt. Jag åker in med bilen och plockar till mig det jag vill ha och betalar och åker hem. Jag behöver inte förklara mig hela tiden varför och vad behöver du och vad ska du ha till. Och jag tar det jag vill och så gör jag det jag vill med det sen. Prisjämförelser gör man, eller jag väldigt bäst på nätet tycker jag, men jag måste nog erkänna att jag jämför inte så mycket nu för tiden, utan jag kollar på Byggmax hemsida vad det finns hem och så åker jag dit och handlar helt enkelt. Jag tycker Byggmax hemsida är bra för att lätt och hett, även fast inte jag vet vad den heter så heter jag ju det jag heter efter ändå. När jag har bestämt hur mycket material jag behöver så går jag väl oftast ut på Byggmax hemsida och ser om det finns hem. Och gör jag det så åker jag ner och köper hem det. Det är ju oftast billigare där ändå, så det, och så får jag allt på ett ställe, det är enkelt och bra. Jag går och funderar väldigt. Och drömmer och sprätter upp mig till nätterna och kommer på att åh! Och så springer jag ner och mäter. Så jag lägger mig tillbaka och så tänker jag på det där. Så på morgonen så mäter jag igen och så håller jag på så det är bra länge innan det händer då. Man måste ju tänka igenom allting både fram och tillbaka att om det blir bra. Och kan man göra så och håller det? Och finns det sånt material? Existerar det en sån grej som jag vill ha? Eller måste jag uppfinna en först? Jag tittar ju mycket på hur resten är byggt. Och så tar jag mina djur och går en promenad och så smygtittar jag hur grannen har byggt och hur hänger stupbröra där och hur fick jag upp den där porten där och jag smyger lite grann. Jag tycker nog att folk är lite för försiktiga och trosam och inte kunde någonting. De prövar aldrig en gång. Ser bara problem med allting. Hur svårt kan det vara? Man ska bara upp i planka till väggen. Det kan inte vara så svårt. Jag tycker att fler tjejer ska ut och pröva på lite grann. För det är ingen större skillnad på att sy snäcker. Det är samma tanke. Det är bara ett annat material helt enkelt.